Det var en rolig grej som min tränare back in the days sa. Han sa att man måste anpassa farten efter hastigheten. Och det tyckte jag först bara var jättekonstigt. Men till att blev en sån där grej som jag i skidåkningen använde, att du kan inte alltid köra full gas. För ibland behöver du vara lite smart. Så att anpassa farten är jätteviktigt. Det är ju samma sak med smartdriven. Ibland så kör jag fort. Men kommer jag in och jag märker att det är mycket folk eller att jag är på en cykelbana eller i närheten av där det är mycket cyklister. Så då drar jag ner hastigheten. Så det gäller att hitta sin hastighet. Sen är det, om jag åker i nedförsbacke till exempel, då har jag alltid som erfarenhet att jag stänger av så att den inte puttar på mig. För när jag åker på bakhjulen och balanserar och bromsar i den här ganska branta nedförsbacken så vill jag inte bli överraskad med att när jag kommer under den här hastigheten som jag hade på det planen när jag använde SmartDrive, att den då börjar putta mig så att jag landar på nacken eller någonting sånt. Så att det är sånt som jag har lärt mig. Jag stänger gärna av den när det är mycket folk eller nedförsbacke, eller brant nedförsbacke ska jag säga. Sen går den inte fortare än 6 km i timmen så att det är inget fartvidunder på det sättet. Och det är inte så man ska se den.